Hallå och välkomna, August här. Idag blir det sång. Ja, Emil hette han. Sen ska ju bara allting mixas och mastras. Sen är det beredda att dela med musiken till er. 55 000. Cirka 30 000. Piluttare, jag vet någonting hemligt som bara är för mig. If I'll be wrong. Ja, jag filmar. Hey you fool, keep doing what you do. Håll käften Martin. Så då var sångdag 1 av 2 avklarat. Får se om det går lika bra imorgon. Här har vi en Caddy i sitt naturliga tillstånd på en motorväg. Har du sett som något som är estetiskt på vägen som en Volkswagen Caddy? Man ska ha husvagn. Stig om inte den. Nej, det går 3 minuter monolog med den här bilen. Vet du vad? Det har ingen vinbröd. Bara en mandelkupp. Nej, det är fan äckligt. Det får inte ha om det här. Caddy! Nej. Fan!